1248. Lösekvationen börjar med att multiplicera alla termer med mgn. Så, där har jag a. Där. Jag fick red igen. Så har jag x genom 2. Så det är med x genom 5. Är lika med 6. Då mgn är 10. Så vi kan multiplicera alla termer med 10. Så är det 10x genom 2. Så det är med 10x genom 5. Alltså multiplicera in allihopa. Och sen 6 multiplicera med 10. Då är det 5x. Så det är med 2x. Den här blir 5. Den här blir 2. Är lika med 60. Och då har vi 3x. Är lika med 60. Dividera båda led med 3. Så har vi x är lika med 20. Kan testa om ni vill. Här är b. X genom 3. Dividera med x genom 6. Är lika med 2. Mgn. 6 kan vi skriva som 3 gånger 2 och sen 3 kan vi skriva som 3 gånger 1. Så vår MGN är 6, 3 gånger 2. Så vi multiplicerar vänster led och höger led med 6. Så har vi 6x genom 3 och därmed 6x genom 6 är lika med 2 multiplicerar med 6. Den här blir 2, så 2x. Den här blir 1, så här är det med x är lika med 12. 3x är lika med 12. Dividera båda led med 3, så har jag x är lika med 4. Ska vi titta på c. Det finns mer här. C. Y genom 6. Sen subtraherar jag med y genom 8 är lika med 5. Så har vi 6 kan vi skriva som 3 multiplicerar med 2. 8 kan vi skriva som 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Här skriver vi bara en gång så har vi 3 multiplicerar med mgn nu. 3 multiplicerar med 2, 3 gånger 2 och sen multiplicerar med 2, multiplicerar med 2. Det är 24. Så jag multiplicerar båda led, höger led och vänster led med 24. Så har vi 24y genom 6. Och sen subtraherar med 24y genom 8. Och sen 5 multiplicerar med 24. Och den här blir 4. Så har vi 4y. Subtraherar med den här är 3. Så har vi 3y. Och sen vad blir den här nu då? 20, 10, 120. Så y måste vara 120. Vi fortsätter med d. D. Vad säger d för oss? Har vi x genom 3. Subtraherar med 2 är lika med x genom 4. Som ni ser här redan, vår gemensam faktor är 12. Nej, gemensam nämnare. Minsta gemensamma nämnare. Inte, vad sa jag då? Inte faktor. Nämnaren menade jag. Gemensamma nämnare. Det ska vi ha 12x genom 3. Subtraherar med 2, multiplicerar med 12. Och sen vi har 12x genom 4. Den här blir 4. Så har vi 4x genom 24. Nej, 4x subtraherar med 24. Förlåt. Den här blir 3x. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 4. Så har vi
4x. Så tar vi med 4x. Så tar vi med 4x. Så har vi negativ 24. Så lika med negativ x. Där vi både leder negativ 1 så har vi x är lika med 24. Så.